Av Sebastian Ring som vågar ta avslut i det läget. Här kommer Berget in i straffområdet. Berget siktar och 1-0 Malmö! Berget signalerar 1-0 Malmö FF. Den absolut bästa passningen man kan slå på en fotbollsplan. Den helt avgörande passningen till en fristående löpande spelare som kommer in bakom backlinjen. Fantastisk passning, fantastiskt avslut. Adu till Berget. Han är så kraftfull, han är så stark i den här löpningen.